Oro är så rolig. Okej, okay, jag trodde inte att den här skulle bli så himla bra. Men apparently blev den det. Åh, herregud, åh nej, det där ser så himla konstigt ut, åh nej. Vi ska inte prata om vad jag precis gjorde. Okej. Okay. Där flög dinosaurien igen. Oh, hello, Elijah. Var är min laddare? Det är helt normalt att bara slänga leksaker i hus. Nu flög bollen så den flög ytan. Koro fick... Koro? Koro, kan du inte... Åh oh, nej, Koro! Jag tror jag har brutit Koro. Åh oh, nej. Kom och kolla vad bollen är, jag tror jag har brutit henne. Vad ja, stor Koro där. Du, kolla vad bollen är, jag tror jag har brutit henne. Åh, oh, herregud. Jag har brutit Koro! Titta på Koro. Why? Sådär. Fick hon tag i den? Ja, jag fick Elijah till att putta på henne. Din knäppa hund. Din knäppa kaktus. Din knäppa anka. Din knäppa Koro. Hur svårt är det att hämta en boll under en trappa där du inte kunde fastna? Ja, då var hon fastnade. Vet jag inte vad jag gör med henne. Dinosaurien bredvid mig. Jag försökte kasta upp den för trapporna. Det gick inte så bra. Ja, det funkar inte. Det där såg ju jättebra ut. Den gick ju i en rörelse, den. Släng... Samma ställe igen! Nej, jag tror det är natt utomhus. Ja. Yeah. Oh, herregud, hoppa inte in i taket. Jo, det gjorde den. Det var kört. Koro, du är underbar. De behöver sova igen. Jag har två stycken sängar här. Tekniskt sett en dubbelsäng. Som två djur kan använda. Ja, jag ska alltså bara se så jag kan sätta Koro. Åh nej, sover Koro någonstans igen? Det var inte meningen att slänga bollen, Koro. Du ska sova. Tack. Det var underbart. Nu när du är vaken. Jag har en fråga. Var tog din sjöhäst vägen? Den åker in i... Där borta. Där. Vad håller Koro på med? Åh, oh, herregud. Koro, nej. Ner därifrån din knäpa kaktus. Hämta bollen. Alltså Koro... Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Jag bröt henne igen. Jag bröt henne igen! Åh, Koro! Jag på mig. På Koro, jag är så ledsen! Kan hon hjälpa henne? Hon är fast i taket! Ja. Du, hennes lilla... Hennes tennisboll ligger borta vid presenterna vid julgranen. Och hennes min ser ut som att, åh, vänta bara tills jag får tag i dig. Och man kollar på mitt ästa huvudet, bara vänta tills jag får tag i dig! Hjälp henne! Varför är du i... Varför är du... Vad är din... Va? Kan du hjälpa Koro? Hjälp Koro... Åh oh, nej! Din sjöhäst i taket! Det går ju bra för oss, stackars Koro! Åh nej! Oh, nej! Din... Åh oh, nej! Din sjöhäst! Ja, du har så brutit varför? Din sjöhäst. Typ. Varför är min sjöhäst på andra våningen? Jag vet inte, men hjälp Koro, snälla! Sluta vara på andra våningen! Vad gör du? Hjälp Koro, hon har fastnat i en säng! Are you sure? Jag blev avslängd. Det var inte meningen. Okej, okay, då kör vi! Vjum, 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 vjum! Woho! Ah! Kör! Åh oh, nej! Baklänges och allt. Skiten och det. Alla det! Jag tror inte du ska ha körkort till den här. Alltså jag tror inte att du ska ha körkort till den här.
Alltså, det här är inte hur man kör. Det går inte ut på att dränka din gäst. Kora, det är bra. Du kan andas under vattnet. Åh, nej! Du, jag rekommenderar starkt att du inte får ha körkort för detta i verkligheten. Sitter vi fast under i bron. Ja, när du har sett bättre dagar i ditt liv. Ja, Så. Kora. Vänta, Elijah, ska inte sitta där. Kora, jag hoppa i! Hoppa i under vattnet! Hoppa i! Jag försöker! Kora, hämta inte bollen! Åh, nej! Vad är Kora? Hur kör du? Kora, kom hit baby. Kolla inte. Vadå kolla inte? Jag kan inte se. Det går icke att inte se. Kolla på hon är en tjej här. Det är en tjej bredvid min himmel. Kom, Kora. Hur går det för dig där uppe? Jag tror min andra mobil precis dog. Jag är... Åh, nej! Det, hur går... Man ser mig och Kora. Ja, jag kom ut. Hur går det för dig där nere? Ja, du vet, lite under här havet det drunknar. Alltså, finns det möjlighet för dig att ta sig ut härifrån? Jag rekommenderar starkt att du inte får köra detta i verkligheten. För jag ser hur du kör. Det är ju katastrofalt. Du testar ta dig upp på strandsanden där borta. Kör mot strandsanden, vet jag. Då kanske vi kommer upp. Jag visste inte, voltflyger fram i vattnet. Är det så du kör? Alltså, hur kör du? Jag sa till dig att köra mot sanden och jag vet inte var vi är på väg. Medan att du försöker dränka mig, Kora. Jag säger sanden där borta och du försöker köra upp vid båten den här tiden. Vad håller du på med? Körskolan för säcke här, det går inte så bra. Dränka sin lärare. Nej! Alltså, hur går det för dig? För jag tror inte du ska få behålla kortet för att köra den här länge till. För jag börjar fråga sitta hur du gör. Oh ja, vi hoppflöjer i luften. Alltså, ursäkta mig, men jag börjar frågasätta, vad har du för planer? Kora, jag tror vi behöver... Alltså, jag vet inte vad som händer här längre. Kom, Kora! Okej! Käka lite sand på vägen till stranden. Jag ger upp. Du ger inte upp. Du ska köra utanför vattnet, vet jag. Jag ska bara ta mig upp. Vänta, så du vill jag ska fortsätta köra den under vattnet? Jag sa utanför vattnet, sa jag. Var är du? Kora väntar på sin åktur. Där är du. Kom igen nu, Kora. Ah! Alltså, helst vad folk ska springa på. Hallå, kom tillbaks! Ursäkta mig, kom tillbaks! Vad? Varför hamnar din sjöhäst där? Oj. Åh, nej! Alltså, jag svär, du får inte ha detta körkort i verkligheten, du är ju farlig! Ursäkta mig, vad har du för planer? Vad som helst på vattnet. Du, jag kan inte ta mig in och du försöker ha hjärn, men jag står på det. Jo, du kan. Elijah sitter inte ner. Jag försöker sitta mig, men det vill inte riktigt. Jag har försökt nu. Kora, nej! Åh, nej. Alltså, du vet när man har många frågesättningar. Sätt dig. Och håll helst i Kora. Jag försöker, men jag hittar henne inte. Okej, jag håller henne, det är okej. Åh, nej, Kora, du får inte följa efter bollen, var nu bollen tog vägen.
Jag tappade bort den. Det var en babycykel där. Ah! Alltså du är ju under. Åh nej, vi ska inte. Kora, jag tycker synd om dig. Din boll är försvunnen. Alltså, du känns inte riktigt hur säger man? Du känns inte riktigt stadig på vägen. Vi åker till ditt hus. Får se om jag blir avslängd igen. Nej, nu jag är på. Jo, du Kora. Det är bra fråga hur du kör. Ah! Nej! På kläder. Nej! Hur lyckas? Du, jag vet varför detta hände. Det är Misaki Powers. Hur lyckas jag komma upp på taket? För att det här är Misaki Powers. Du fick det och fick det av mig. Jag vet, jag fastnar i tvärt. Kom nu, Kora. Vi ska in här. Hjälp. Det blev väldigt ljust och vitt. Alltså, Kora. Åh, oh, herregud. Kora, nej, du får inte göra sådär dumheter i golvet. Åh, Kora. Var är du? Där är du. Vi säger att jag är bra på att köra, okej? Okay? Oh ja, bara vad vi säger. Alltså Koro, du kan inte springa genom bord. Fast det hindrar inte dig från att försöka. Jag har mycket att fråga när det gäller Koro. Alltså, när Koro inte riktigt vet vad jag säger till henne hon ska göra så står hon och glor ett tag. Åh nej! It did the flop! Din stackare slog hela ansiktet i golvet! Kora, du får inte hämta den i vattnet. Ser du vad Elijah kollade på? Såg du vad Elijah kollade på? Ja. Yeah. Han kollade på duschen. Han var jättegullig. Båda får bad. Man till bebe. You adorable little piece of s***. Come over here right now. Oh my god, I absolutely adore you. Det går bra för Koro. Ah, you're adorable. Koro, jag satt där för att äta. Jag vet inte var du befinner dig. Vet du, de här glasögonen gav jag faktiskt sushi först. Men jag tyckte att det såg bättre ut på Elijah. Jag vet att inte vad det är för fel på din sjöhäst, men den behöver hjälp. Precis som Koro behöver hjälp hela tiden. Bollen hos er. Koro är på ingång. Okej, jag ska köra bil, kom. Ska du köra bil nu? Jag vet inte om jag är säker på det. Nej, Koro, jag förvarnar dig att vi kan möjligtvis dö på köpet. Ah! Kom tillbaka här! Kör jag inte över mig. The driver. The Uber driver, du, den här, ja, jag vet inte, det går ju inte där direkt bara. Kora, det är inte meningen att du ska vara framför hjulet. Alltså, Kora, jag frågar så mycket. Kom upp här nu, Kora. Ah, återvänt hit! Ah! Vet du hur du sätter dig? Jag vet inte vad som händer längre. Så. Let's go. Åh nej. Du har ju noll kontroll. Du kan ju inte köra rakt. Du är verkligen vinglig. Är du säker på att du är nykter? Är du säker på att du är nykter? Ja då. Åh herregud. Utfassar mig. Jag vet inte hur det går för dig. Men en sak är däremot säker. Vad håller du på med? Hjulet fastnar i gräs. Ja men säger du det. Det är precis som den där museerna. Just some technical problems. It'll all be fine soon. Ja, för det hjälper ju att springa runt hela den. Magiskt skapa en tornado för att få loss den från gräs. Men det var vi försöker med den här istället. Nej! Kom igen, satt där! Jag försöker med den sjöhäst i vägen.
Vänta, den var fast. Vänta, kom hit. Oh, den här var kaktus. Långsammare, den var så himla stor. Åh, här är kaktus, alltså du... Åh, oh, nej! Men vad du var snäll! Jag kan inte köra den. Den... Hallå? Kan alltså. Jag köra den då, eller? Det gör ingen skillnad om jag kör den fram. Kolla Lynxen, jag älskar lokatter. Åh, oh, nej, hjulet gick inte sånt. Här kunde det säpent för mig! Kolla, det är hajen. Ja, jag ser en bebisjukdom, så how could this happen to me? I made a mistake! Croix hurting on the floor! Boy, hela världen! Hjulen är av från cykeln! Du, det är inte mitt fel att du har hjälmar med en cykel! Tänk på Koro! Okej, vi går in i skolan, gå med. Jag vet inte vad jag gör med din cykel, men det är något som inte stämmer. Jag börjar frågasätta, alltså du, jag tror jag har väldigt ont. Min karaktär ser inte ut att ha det bekvämt. Jag kan inte gå igenom dörrar, visst. Jag behöver ge... Finns det en karta på hur man öppnar en dörr? Får jag se, är det någon som Kolla vad jag skrev. Ja. Du, då går vi in och kollar i det andra klassrummet. Jag skrev någonting med Koro en gång, bara liksom. Michael Jackson. Vad är pejlen? Tags the best. Akura ska det stå. Ja, de tycker om att tagga hennes namn med konstnärning. Koro, jag förstår att du tycker om mig, men du behöver inte gå rakt igenom min mask. Nu vill du dricka också kvinna. Är det sjöhäst en kvinnoman? Kvinna. Jag vet inte. Du kör min style. Du använder kvinna till allt. Koro, du dricker nu. Vad gör du jag där? Vad gör du i luften? Vi ska gå och kampa! Vad gör du på den stackars mannen? Det var han som tränade lighten. Vad gör du på den stackars mannen som jag sa? Jag vet inte. Kom nu, går vi. Vad du hört? Kan vi sätta? Jag vet inte om jag vågar sitta i den där. Jag har ingen aning vad du pratar om. Kom och sätt dig. Nej, jag har ingen aning. Ja, jag trodde du satt och så det gör du. Jag tror nog snarka, men jag vet inte om det är din eller min. Alltså du kör så extremt underbart försiktigt, du vet. Inte vingligt utan rakt och här nu ska vi inte slicka golvet och allt. Du kör bakvänt också, det går ju bra här. Du kraschlandar inte nu. Vad sa jag till dig? Vad sa jag till dig? Jag sa kraschlanda inte och det första du gör att vi fastnar i luften. Det känns ju betryggande. Jag vet att, alltså du har nog fått lite väl för mycket släng om Misaki-sjukan. Det är i luften. Jag vet inte om jag ska känna mig rädd eller betrygg. Betryggad. Kom igen nu, Koro. Du behöver snarkulera. Jag ser inte ett ögon vad som händer. Jag vill hoppa av här! Jag försökte ta mig, alltså du den är i luften. Åh nej, Koro är kvar. Varför är Koro kvar här? Jag har Koro, det är okej. Jag fick ut henne från den. Den är fortfarande kvar, Angelica. Jag fixar den. Ja, vi vet alla att Koro spränger in i tältet när hon väl hittat hit. Duktig. Matt! Varför är den äcklig kvinna? Jag vill bara ha marshmallows. Herregud. Koro, jag la det precis för att gå och snarka. Jag sa inte... Jag vet, du såg marshmallows och du fick hjärtan i ditt ansikte. Sluta kolla på ansikte. Oh my god. Åh! Åh! Vänta, jag måste komma fram. Åh! Åh, lights. Och du, hon ber om mat. Hon ber om mat. Hon han, jag vet inte längre. Du säger, borde han och hon till den. Varje gång jag tar fram mat när han är hungrig så kollar jag att jag... Och äter pinnen. Ja, precis som Koro. Alltid. Du, jag måste kalla på Koro. Det finns bara ett sätt. Du,
Dör och det. Korra av vetet och hjälp mig. Och hjälp mig. Det är dags att åka. Dags att åka i monster. Du, Korra, kom hit. Korra, jag sa till dig att komma hit. Jag vet inte var du är på väg, Korra. Korra. Vi ska ut. Kom igen nu, Korra. Vi ska dra på köpet. Oh, herregud. Som jag sa, vi kommer dö på köpet för du vet inte hur man kör den här. Varför händer det där? Ja, jag vet inte. Antagligen min power, så vilket håll är vi på väg? Jag försöker mitt bästa. Vi börjar spin som en Beyblade. Fel håll. Åh, oh, nej. Alltså, du är underbar på köpet. Alltså, jag kommer aldrig någonsin supporta dig om du skaffar körkort för det här verkligheten. För jag litar inte på dig. Bara så du vet, jag litar inte på dig. Som jag säger, jag litar inte på dig. Du hade haft ihjäl dig själv och mig. Och för det första läraren också. Var är vi på väg? Bra fråga. Alltså en fråga, var är vi på väg? Haha, jag klarade! Du, jag kan inte påstå att du... Nu flög vi bakåt igen! Vadå, du klarade? Vadå, du klarade? Du, jag lovar, när du kollar på den här videon så kommer du ifrågasätta vad som händer! Alltså, jag är inte i det längre, vad är det? Nej, jag har många, många, många frågor. Och en av dem är hur Kuro och Fofo har överlevt. Jag är på väg, men väggar och tak och saker är inte mina vänner idag. Du måste se detta. Jag vet inte var du befinner dig. Var är du? Jag är inne i mitt hus. Oh, kom. Mm. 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 Jag tror han gillar duschen mer. En badkaret. Nu är det dags att spela piano. Fast inte hänger en armar. Vad är Kuro nu? Vad är Kuro nu? Åh nej. Åh nej, Kuro, vad är du? Vad är min Kuro? Här inne. Kuro. Vad är... Hjälp. Åh nej. Åh, Kuro. Vad ska jag göra med henne? Varför är hon fortfarande i badrummet? Jag vet inte! Vad gjorde du med bollen? Jag tror inte vi vill veta. Åh nej, Kuro fick tag i mig och jag befinner mig under något. Det är bra saker, det Kuro. Kolla på den gulliga lilla åsnan. Kuro, vad gör du i badkaret med bollen? Och vad är bollen? Jag har många frågor som vanligt. Bollen är under barnet. Men Kuro är här uppe i badkaret. Kuro, kom ner! Kuro! Kuro? Sluta springa in i badkaret. Vad är det med det? Vi har brutit Kuro igen. I don't know how that works, but vi har brutit henne igen. Vi har brutit Kuro! Why? Åh, nej! Såg du vad som hände? Hon puffade under Kuro, nej, Kuro, nej, Kuro. Åh, nej, jag tog bort den så att Kuro kunde komma av bollen. Kuro? Ge mig bollen och... Nej, inga danser här! Du är i vägen för pianot. Your pet can't use this right now. Nej, hon står med en boll och ser ilsket ut på mig. Kuro, det där är inte hur man gör. Vänta, gå in i Kuro. Kuro? Se om det funkar. Kuro, In i. Åh, herregud. Jag vet inte var hon tog vägen, men... Sådär. Alltså, Kuro, jag har många, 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 många... Det är som att Kuro äter pianot.
Ja, det är för att hon är korro. Ingen annan fråga om saken. Hon är hungrig också. Åh, oh, det är därför hon äter pianot. Ja. Oh. Korro. Oh. Jag kommer äta dig. Oh. Korro. Jag vet inte vad du gör, men du har många dumheter för dig. Ja, korro. Snälla, någon kom ner här. Men något säger mig att det inte går så bra. Nötilla, ja. Det är som en ost. Var kom hon från? Genom alltså, markgrejen. Markgrejen. Jag vet inte vad det är. Åh, upsi. Det där var inte meningen. Jag skulle inte göra det. Alltså, jag vet inte om jag ska känna mig betryggad. Det står en trehövdad varg i dörrkarmen och glor på mig medan jag sover i en av dina sängar. Jag lovar, när du kollar på den här videon så kommer du också ifrågasätta hur ska man tänka. Åh, oh, nej! Herre, kolla hur jag håller en korra! Kom tillbaks hit! Jävla korra. Ingen tar min korra! Din korosnattare! Korra ligger och sover. Jag vet exakt hur jag ska kalla hit henne också när hon är klar. Som alltid. Åh, herregud. Varför springer hon så långsamt? Herregud. Vi vet alla att Koros favoritpizza är på en gång nu. Åh, nej. Jo då! Den där kolsvarta pizzan! Den ska vara kolsvart. Kolla in den där Koros favoritmat! Ser du det, hennes favoritmat? Mm. Vill du gå och duscha nu? Så många frågor. Varför glitchar du, Elijah? Vad hände med dig? Jag har en fråga. Varför hon väljer att käka pizzan under mina fötter? Din knäppa korra! Vem äter pizza under mina fötter? Bara du! Vad försvann din gest? Kom nu, korra! Du ska ta ett bad igen. Elijah låg ner på golvet. Vad gör du på golvet? Elijah låg ner på golvet i badrummet. Varför då? Är du hungrig igen, korra? Hon vill ha mer pizza. Hon vill ha mer pizza. Alltså, hon älskar verkligen svart pizza. Du, kolla in den där underbart svarta pizzan. Suden är vacker. Nej, korra, tycker att det finns inget bättre. Och så ska hon äta med mina fötter igen. Som du hör så är den väldigt knaprig och god. Som en svart pizza. Så nu ska jag. Nu går vi. Nej, du, vi går ingenstans. Du kommer hit. Jag ska köra då. Ska ni igen? Åh, nej. Inte igen. När folk kommer. Jag är livrädd för du ska köra bil. Jag är livrädd för att dö av Säckes konstiga skills av att köra i Adopt Me. Pick up. Nej, hej du. Vad händer? Stå still. Jag har lite svårt att hoppa i om du inte står still. Okej, nu kör vi iväg mot Madrums. Du kraschar bara inte någon annans bil. Ah, jag missade. Så. Jag vet inte var vi är på väg längre, men sure. Något säger mig att det är något konstigt. Hur hamnar vi här ute? Jag kan förklara. Jag tror knappast vi kommer upp när propellerna håller på. Hur lyckas vi hoppa så högt? Åh, nej. Inte nu igen. Du vet, jag har många frågor när det gäller dig. Och den här apparaten du kör. För något säger mig att den inte är säker. För du dränker både med korra. Jag har en fråga. Hur i hela världen kör du den? Åh, nej. Kom nära, kom igen. Ursäkta mig, men vad är ditt körkort? Jag vill se det. Yes! Jag väntar bara tills vi är ute igen. Snälla, gå upp. Vad var det jag säger? Så vi kommer snart hamna i vattnet igen. Det är vi alldeles strax där igen.
Jag körde av honom. Ja, men jag hade strax i vattnet också. Ah! Oj, jag kom upp. Ja, vad bra. Kör inte ner i vattnet igen, sa jag, så var du på väg. Jag ifrågasätter dina skills på hur du kör. Ja, men jo, jag lämnar mig precis här en bit i själva skolan, typ. Vi kan hångla. Nej, vad säger som nej? Why not? Vi är syskon, vi ska inte hångla. Jo då. Vadå, jo då? Vi ska inte prata om när du var tre. Jag är här. Jo, vi har något att göra. Antagligen kommer du snart kraschlanda igen. Du försöker rasera mitt hus. Tack för att ni kollade. Jag vet inte vad jag är ute på för konstig historisk åktur, men den är ju unik, och dagen gick helt plötsligt till natt och vi kör baklänges och snurrar. Oj, igen, ska vi hem till mig. Du får inte rasera folks hus. Vad var det jag sa till dig då? Blä husen. Du kör absolut inte rakt. Vems hus har du raserat? Det är mitt hus. Får du se på videon, det är såna konstigheter som sker där du inte ser. Åh nej, Kara! Du, vad gör vi i vattnet igen? Vi är inte i vattnet. Åh nej. Vad har du gjort? Jag vet inte. Vad har du gjort? Det, jag ska försöka fixa detta. Vad har du gjort som gör att vi hamnar här nere? Vi kommer närmare ljuset. Vilket ljus? Ljuset. Jag är ledsen, men detta kanske är vår sista dag. Nej då. Jo, om vi ser ljuset så. Jag ser ljuset. Vi är nära. Kora, säker på att det funnits fler dagar som kunde vara bättre. Alltså din hoj är ju underbar. Hallå, kör inte över mig. Var är du på väg? Åh nej. Alltså du, vad försöker du åstadkomma där borta? För det vill jag veta. Vad händer? Jag är en boll nu. Jag fick cash för det också. Nej, det fick jag också. Ah! Kolla! Jag kraschade. Jag märkte det på en gång. Och tjejerna där borta. Jag är fast. Du, vadå? Vad tog du nu vägen? Kolla in i playground, okej? Okay? Det är lite svårt att missa dig. Det går bra här för mig. Jag vet inte vad du gör. Det går åtminstone bättre för mig än vad det går för dig. Vänta, var det mitt ocean? Den var här innan. Varför har jag en krabba? Du fick en krabba. Jag frågade varför jag hade en krabba. Can I offer for this? No. Alltså, jag har en fråga. Varför har du parkerat den som att den behöver sova under ett tält? Jag vet inte. No. Är det kär? Åh, nej! Jag kan köra oss om du vill. Hoppa i! Ja, det vore så lätt här att komma tillbaks. Jag är jättebra på att köra. Oh ja, sådana där svängliga svängar. Det går inte att cykla rakt. Ah! Du till och med rammar bilar! Du vet inte hur man cyklar. Det är besvärligt. Åh, hjälp mig. Sådär, nu kan vi gå in. How could this happen to me? Could I made a mistake? Ooh. We're laying on the ground outside. Men cykel... Varför heter den cool? Varför heter... Det var någon som namngav sin Cerberus cool med massa emojis. Trevligt. Och jag ligger här på marken med en cykel och kurra. Ja, anta att jag har sett bättre dagar. Jag antar jag sett bättre dagar. Jag ska gå och hämta Elijah. Jag tror Kuro håller med mig att det är nog dags att säga hej då. Hon sover och...
Förhoppningsvis dör vi inte på köpet nu. Parkerat det här objektet.